Hur långt innan en tävling bör man äta frukost? Jag skulle säga åtminstone 2,5 timmar. För de som är känsliga för måltidsdosen, de får ofta en känning alltså under uppvärmning och i början av en tävling om de käkar 2 timmar före start. Så jag skulle säga att 2,5 timme skulle jag vilja att det ska vara före start. Om man då käkar 2,5 timme innan start, är det lämpligt att fylla på med någon energi fram till start under uppvärmningen och så vidare? Jag tycker, alltså det är otroligt viktigt att stå med ett bra blodsocker när ni väl ska starta en tävling. Och ett bra blodsocker, med det menar jag mellan 5 och 8. Och problemet är bara att man kommer bli nervös, blodsocker stiger, det är det vanliga scenariot. Så därför tycker jag att det är viktigt att frukosten innan tävling, då tar ni inte för lite insulin, hellre lite mer än vad ni kan behöva. Och i det här scenariot vill jag egentligen också att man har en kontinuerlig glukosmätning, en CGM placerad här i buken. Och så ni kan följa blodsocker, och är blodsocker på väg ner för att ni har tagit lite för stor dos, insulindos till frukosten, då tar man bara lite sportdryck och lyfter upp blodsocker. Så ni står där på startlinjen med förhoppningsvis 6-7 i blodsocker. Bra! Ska man ladda med carboloader inför ett race? Har det någon större effekt, eller går det lika bra med snabba kolhydrater under racet? Vad är dina rekommendationer? Carboloader dagen innan menar du? Exempelvis ja. Jag har själv hållit på att satsa för och åt väldigt stora portioner pasta och potatis så här dagen innan. Men skulle jag ladda inför ett långlopp idag, då skulle jag faktiskt bara äta något mer än vad jag brukar, alltså av vanlig mat. Jag skulle satsa mer på att komplettera varje måltid med flytande kolhydrater, alltså olika typer av juicer. Ett otroligt lätt sätt att lyfta upp kolhydratinnehållet utan att det behöver vara proppmätt. Så att jag skulle äta relativt vanligt dagen före, men köra juice, ja, för kanske 50 gram kolhydrater vid varje måltid, frukost, lunch, middag. Och då har jag lyft upp kolhydratinnehållet med 150 gram utan att behöva proppfylld. Stig, har du 3 stycken bra tips för en diabetiker kostmässigt? Alltså det finns många tips jag tycker man skulle kunna ge, men om jag skulle ge 3 tips då skulle jag säga... Det första handlar om att faktiskt inte få hypoglykemi under natten. Det är att försök alltid att gå och lägga er med samma kolhydratfyllnad i lever och muskler. Oavsett om ni vilar eller tränar. Och det innebär att så enkelt att ni bör äta mer kolhydrater en träningsdag än en vilodag. Och om ni nu äter mer kolhydrater en träningsdag, då ska de kolhydraterna framförallt ligga efter det sista passet du tränar under dagen. Så att ni lägger med samma kolhydratfyllnad inför varenda natt. Då ökar ni sannolikheten att undvika hypoglykemier och att ni vaknar med ett likartat blodsocker morgon efter morgon. Och tips 2, det kan vi ta, är att insulintyperna är, det insulin vi tar idag är inte tillräckligt snabbt. Och det har man sett i studier, att tar man det 15-20 minuter innan en måltid, så kan man kapa av blodsockersvaret väldigt markant. Så de måltider ni vet vad ni ska äta, då tycker jag alltid att ni ska faktiskt ta måltidsinsulindosen 15-20 minuter innan, till exempel som vid frukosten. Tips 3. Tips 3, det blir i såna fall att alla som har typ 1 diabetes bör ta större hänsyn till när man tar måltidsinsulindosen. Det insulinet har en väldigt lång räckvidd och kommer i princip alltid påverka blodsockret under träningen. Det kommer att öka risken för hypoglykemier. Och om jag nu ska säga skillnaden med ett och samma träningspass. Tränar man på piken en timme efter man tagit måltidsinsulindosen, kan man behöva, för att undvika hypoglykemier har man sett, mellan kanske 70-100 gram kolhydrater om man väger som mig kring 70 kilo. Tränar man 2,5 timme efteråt samma pass, så behöver man fylla på med kanske 20-30 gram kolhydrater. Tränar man 3 timmar efter träningen, så behöver man fylla på med 10-20 gram kolhydrater. Det påverkar hela tiden när ni tar måltidsinsulindosen. Så försök vara lite mer systematisk. Att alltid veta att okej, nu tränar jag 3 timmar efter måltiden. Eller 2 timmar. På så vis kan ni lära er skillnaden hur mycket kolhydrater ni kan behöva för ett och samma pass. Så... börja skriva ner när ni tränar, hur lång tid efter måltidsdosen ni tränar. Har du några tankar på LCHF? LCHF,
Jag är ingen motståndare till LCHF, men jag skulle själv aldrig käka en LCHF-kost om jag nu tänker på kroppens hälsa, då framförallt kärlhälsan. Jag skulle försöka hellre att försöka äta en kost som innehåller rätt mängd kolhydrater. Och med rätt mängd kolhydrater menar jag då att tränar man mer så äter man mer kolhydrater, rör man på sig lite äter man mindre kolhydrater. Men en riktigt sån här strikt låg kolhydratdiet, det är inte, tycker inte jag är bra för hälsan. Sen måste jag säga att vissa som käkar en LCHF-kost kan tycka att det är väldigt smidigt, för det minskar för många faktiskt riskerna för att få känningar, för att man, men det beror på att man blir så insulinresistent. Men jag är ingen förespråkare för LCHF-kost. Okej. Okay. Stämmer det att man får ketoner då om man kör efter LCHF-kost? Ja, man har alltid en viss produktion av ketoner, och käkar man LCHF-kost kommer ketonkroppsbildningen bli högre. Men det som framförallt styr ketonkroppsbildningen, det är mängden insulin i kroppen. För att insulin styr inte bara blodsocker, utan det styr även frisättning av fettsyror från fettvävnaden ut i blodet. Så har vi mindre insulin så stiger blodsocker, men även frisättning av fria fettsyror. Och den här mängden, har vi väldigt högt blodsocker så har vi också högre mängder fria fettsyror. Och de här fria fettsyrorna måste kroppen eller levern göra om till ketonkroppar för att klara av det, hela situationen. Och blir det för hög mängd av de här ketonkropparna, då kan vi drabbas av ketoacidos som är farligt. Så att, ja, vad var din fråga nu igen? Är det farligt med ketoner? Ja, blir ketonkroppsbildningen för hög, alltså den är alltså oreglerad, eller man skulle kunna säga har ni alldeles för lite insulin, då kan den vara livsfarlig. Den kan leda till döden. Pass upp för det då. Mm. Folk kan ringa och säga ta den här tabletten så slipper du din diabetes. Och det finns ju en himla massa kosttillskott och så vidare. Finns det något sånt supermedel som gör att man kan bli kvitt sin diabetes? Typ 1-diabetes? Ja. Nej, det finns det inte. De här som ringer och säger att ta den här tabletten så slipper du inte din diabetes. Vad säger vi till dem då? Ja, då säger man att nej, jag måste gå på toaletten. Okej, jag måste gå på toaletten. Vad anser du om blodsockervärdet innan en start? Är det så viktigt egentligen? Alltså det är mycket viktigare än vad många förstår. För att ligger man för högt i blodsocker i starten, låt säga 15 vid starten, då har man också förhöjda nivåer av fria fettsyror. Och en förhöjd nivå av fettsyror i cirkulationen har man sett hämmar muskelns glukosupptag. Man skulle kunna säga att man blir redan från början mer av en diesel. Man tvingar muskeln till att använda mer fett som bränsle. Det är bra blodsockermässigt sett, men det är inte bra för prestationen. Så därför är det otroligt viktigt att ligga på ett blodsocker kring 5-8, för då håller man också nere den här nivån av fria fettsyror i cirkulationen. Det kan alltså förklara mitt Vasalopp 2009 då jag körde i mål på ett blodsocker på 25. Det kan du göra. Och jag såg stjärnor i en vecka framöver. Ja, det kan du göra. Det är inget tips. Hur äter man under ett lopp har vi fått? Ja, det är som du var inne på Robin. Jag tycker att man försöker fylla på med kolhydrater faktiskt så ofta som man kan. Man brukar säga var 15-20 minut, men nu var ni inne på här att faktiskt tillföra var 10 minut. Och förhindrar inte själva prestationen så borde det vara en fördel att fylla på ofta. Ska man stanna och käka en bulle i Eldris? Det där är en smaksak. Ur prestationssynpunkt är inte en bulle bättre än något annat. Men gillar man det, vissa känner att det känns bra för magen. Då känns det bra för magen, då tar man sin bulle. Ät det som är gott helt enkelt. Ja. Är dagen före en tävling viktigare kostmässigt än själva dagen man tävlar på? Vilken dag är viktigast så att säga? Jag kan säga så här. Man måste käka bra dagen innan. Ni måste, målet är att när ni går lägre på kvällen dagen innan en tävling, då ska musklerna ha en bra fyllnad av kolhydrater. Så ni måste faktiskt äta bra dagen innan. Och det går inte att reparera genom att äta en bra frukost. Så ät bra dagen innan.
Men sen är också faktiskt frukosten väldigt viktigt. Går ni lägger med fyllda kolhydratförråd i musklerna så är de faktiskt fyllda även på, vid frukosten under tävlingsdagen. Så frukostens primära syfte är att fylla på levern så att levern har no, kan jobba med blodsockret under hela den här 6-8-9 timmars tävlingen, Vasaloppet om det nu är det. Så att frukosten är också viktig. Men sen tredje steget det är att man måste faktiskt, än hur bra man äter dagen innan eller än hur bra frukost du käkar, så kommer du att måste tillföra en tillräcklig mängd kolhydrater under loppet också. Och som jag sa tidigare så är det faktiskt upp mot 90 gram per timme för att du ska klara av att prestera max de sista timmarna. Det är där det handlar. Det är ofta den bästa och den sämre skiljer sig åt. Spelar det någon roll om man är diabetiker eller inte om man ska fylla på med 90 gram kolhydrater per timme? Nej. Det spelar ingen roll. Så det är optimalt för människan överlag? Ja, det optimala, alltså, det har man sett nu. Typ 1-diabetiker och icke-diabetiker, de skiljer sig egentligen inte åt någonting egentligen. Förutom att ni måste tillföra insulin. Mm. Så att det är 90 gram, det gäller för dig och det gäller för Northug. Hur ser den optimala tävlingstallriken middagsmässigt ut inför Vasaloppet 2017? Ja, det sa jag tidigare också. Jag skulle inte göra en sån här kolhydratuppladdning som jag gjorde förr när jag var aktiv. Jag skulle faktiskt äta relativt normalt men komplettera med olika typer av juicer. Tar jag ett glas juice, 3 deciliter, så har jag direkt ökat upp min måltid med 30 gram kolhydrater. Skulle jag göra det frukost, lunch, middag, då har jag lyft upp kolhydratintaget den här dagen med 90 gram. Så jag skulle faktiskt komplettera med flytande saker och fördelen med det är faktiskt också att man inte proppar i sig så otroligt mycket fibrer som kan skapa problem under tävlingen. Så att jag tycker nog jobba mer med flytande saker.